direkt, har ni sett den? Nej, men den beter sig. Ta tag i båten. Eller så är det, nu är det bara kort. Ja, men nu sitter vi. Ja, det är lugnt. Det är på nu då. Vetter. Jävlar! Jag backar, andra sidan båten. Är den stor? Den där måste du kanske krocka. Inte framifrån, inte framifrån. Åh, satan! Vilken jävla... Åh, fy fan! Jävlar! Det roliga är att innan hade jag något som var i mitt drag hela tiden. Han var verkligen... Åh, jävlar! Kan du få hålla upp den? Jag provar färger. Så satte jag på en lyse som stor jävel som man kapar på mitt. Ja, som att bita av min jävel. Det var stor jag var. Nu är det bara... Han ser telefonen.